Hallå! Det var rätt länge sedan nu. Jag har haft väldigt mycket så här skolarbeten och grejer och jag har haft mycket träningar och så, det har jag fortfarande. Så att jag kommer inte kunna göra videos lika mycket som jag gjorde på sommarlovet, vilket är ganska självklart för att då var jag ju ledig varje dag, nu är jag inte det. Så jag kommer inte kunna lägga ut videos här varannan dag som jag gjorde förut, men jag ska försöka göra så ofta jag kan. Men alltså jag har typ träningar 3 gånger i veckan och sen har jag oftast match på helgerna. Jag tränar på måndagar, onsdagar och torsdagar och de dagarna kommer jag inte göra videos på för att alltså så fort jag kommer hem från skolan så åker jag på träning och sen när jag kommer hem så äter jag med familjen och sen typ tittar jag på TV eller någonting och liksom och då efter det så är jag typ jättetrött och går och lägger mig så då liksom orkar jag inte spela in någon video. Så ja, men tisdagar som det är idag och fredagar och antingen lördag eller söndag är jag ju ledig. Så att ja, det kommer bli mindre videos men jag ska försöka som sagt. Och jag kan ju så här spela in flera videos på en dag, bara det att jag laddar upp dem på olika. Så att ja, men jag kommer lösa det och jag hoppas att det är okej med er. Men nu ska jag sluta babbla för nu ska jag visa mina födelsedagspresenter som ni har tjatat om så mycket. Alltså jag fattar inte varför det är så intressant. Att se mina födelsedagspresenter. Ärligt talat. Ni har tjatat så mycket. Och det har faktiskt blivit lite drygt. För att jag skriver på varenda social media jag äger. Att födelsedagsvideon kommer så fort jag kan. Ändå har ni fortsatt att skriva på alla sociala medier. Medier. Att ni vill ha den. Fast jag skriver att jag ska göra den. Så att det blir lite drygt. Men det är kul att ni vill ha videos. Men tjata inte så mycket så att det blir drygt. För då tappar jag typ lusten ännu mer att göra videos. Då tycker jag bara att det är lite drygt. Men nu tänkte jag visa mina födelsedagspresenter. Och jag fyller år den 4 september så jag är lite sen. Men jag precis förklarar varför. Jag har inte så mycket för att jag har fått ganska mycket presentkort. Och jag har inte hunnit köpa saker för de presentkorten. Så att nu kommer jag bara visa er typ kort. Men ni kommer ju få hauls senare när jag har köpt grejer för presentkorten. Men jag kan börja med att visa presentkorten då. Jag fick 4 presentkort. Två av dem är på guldfynd. Så jag tänkte cykla dit någon dag och titta om jag kan hitta några smycken. Men det är 600 på ett och 400 på ett. Så att jag har 1000 kronor på guldfynd. Sen fick jag ett på Åhléns för att de har jättemycket smink på det Åhlénset där jag bor. Så och sminket på Åhléns är billigare än vad det är på Kicks. Så då önskade jag mig Åhléns. Så jag kan köpa mer smink. Ja, men jag tänkte handla lite smink på Åhléns för det här. Och jag fick typ 630 kronor tror jag. Sen fick jag ett på Gina Tricot. Och det här var det 400 på. Men sen så fick jag en sjal av min brorsa. Fast jag hade redan en sån. Så den lämnade jag tillbaka. Så jag fick en 100-ring. Tillbaka av den sjalen då som jag lämnade tillbaka. Så nu har jag då 500 kronor på Gina. Så att yes, det var presentkorten. Sen av min brorsa så sa att jag fick den här sjalen som jag lämnade tillbaka. Och det var en så här grå stickad tubsjal. Och till den så fick jag ett par gråa mysiga vantar. Som ska bli sköna att ha i höst. Bara såna här vanliga gråa, jättemysiga. Så de från Gina Tricot. Sen av min mormor som jag fick det här presentkortet på Åhléns på. Så fick jag även den här sjalen för hon tyckte att det var så tråkigt att bara ge mig ett kort liksom. Så hon köpte den här och den är supermysig. Den är supermysig och jätteskön att ha i höst. Sen fick jag ett par nya innebandskor för att jag har växt ur mina andra. För att jag har så stora fötter. Men de här, och de är från Salming. Jag vet inte om det säger jag någonting. Men ja, de ser ut så här och de är väldigt sköna. Och de är ett par bra innebandskor. Sen av min bästa vän Tova så fick jag 2 glasburkar. Nej då. Men i de här glasburkarna så var det godis i. Mina favoritgodisar hade hon plockat ut. Och ja, jag har ätit upp dem för länge sedan. Men jag la ut en bild på Instagram så jag kan lägga den här så att ni fick se. Så ni får se vad det var för godis i. Sen också av Tova fick jag en ring. Och hennes mamma hade typ gjort den här. Alltså hon har så här typ, jag vet inte vad det heter. Hon gick på någon så här smedgrej eller något.
Så att jag fick den här ringen. Och så är det så här, typ inristat kärlek. Så det var gulligt. Men den ringen. Och sen det sista jag fick av Tova var det här nagellacket som jag älskar. Det är ett från Essie i Curaçao Button. Jag vet inte. Men det är så här. Det är en väldigt populär färg och den är superfin. Det är så här lite så här. Det är så här lite så här. Det är lite så här. Korallrosa typ. Men den är superfin. Sen så fick jag ett par smycken från min moster. Från Edblad. De kom i den här lilla söta påsen. Och de ser ut så här. De är lite svåra att visa men de är superfina på. Jag kan zooma in åt er. De ser ut så här. Det är så här runda ringar. Och sen i här så är det typ så här lite diamanter och grejer. Så att de så här blänker fint. Men de är jättesnygga på och ja. Och sen det sista jag fick av mamma och pappa var den här skinnjackan. Och jag har väl haft den här jättelänge. Och jag tyckte att den skulle passa bra nu i höst. Så att jag önskar mig den här och jag fick den. Och det är en Yofama by Kenza Kinza. Vad säger man? Jag vill säga Kenza men jag tror man säger Kinza. Ja, Yofama by Kinza jackan. Och det här är trean. Och den är supersnygg. Den är verkligen supersnygg. Jag kan lägga in en bild så att ni får se hur den ser ut på. För att det är jättesvårt att visa. Men ja, den fick jag av mamma och pappa. Sen så en present jag fick var att jag fick göra om mitt rum lite grann. Mamma och pappa ringde hit så här målare så att de målade om mitt rum. För att jag hade en tapet som jag var väldigt onöjd med. Om man kan säga så. Jag ville inte ha den tapeten där så då målade de över det. Så nu har jag bara vitt i mitt rum. Fyra vita väggar och det tycker jag känns jättefräscht. Och sen en present var också att jag fick fixa mitt sminkbord. Som ni fick se i min sminkkollektion men jag tänkte visa er lite snabbt. Så här ser då sminkhörnan som mamma och pappa fixade till mig ut. Ni har ju som sagt sett den förut men jag visar den i alla fall. Nu har jag väldigt stökigt men ja. Bordet har jag haft innan så det är inget nytt. Men lamporna och spegeln är nya och de kommer från IKEA. Och sen den här sminkhutchen eller lådan om man ska säga kommer också från IKEA. Så ja, jag är väldigt nöjd med hur det ser ut. Så ja, det var också en födelsedagspresent. Så det var den här videon. Jag hoppas ni blev nöjda nu när ni har tjatat så mycket. Förlåt för att den var sen som sagt, men ja. Ni får ha det så jättebra så hörs vi i nästa video. Hejdå!